Då får vi vara med om när andra kungligheter besöker vårt vackra land. Det är då vår kungafamilj vill visa upp Sverige på bästa sätt, genom att bjuda in till storslagna firanden och middagar i gästernas ära. Nyligen fick de just chansen att göra det då kung Willem Alexander och drottning Maxima av Nederländerna besökte huvudstaden. Besöket innebar bland annat en kortege genom Stockholms gator och ett efterlängtat möte. Kungahuset delade nämligen då med sig av en underbar bild när prinsessan Estelle mötte den nederländske kungen. Men förutom att Estelle fick möta sin gudfar, så ägde också ett annat oförglömligt ögonblick rum. Under kungaparets vistelse anordnades en galamiddag till deras ära, och på plats fanns den svenska kungafamiljen för att ge ett varmt välkomnande. Det var då bland annat prins Carl Philip och hustrun prinsessan Sofia fångades på bild. På bilder syntes paret strålande vackra tillsammans där Sofia var iklädd en mycket glamorös grön klänning. För den som tittar noga lägger också säkerligen märke till ett ordensbandet som prinsessan bär. Och det visar sig att Sofia bryter mot en kunglig regel. Förra året uppmärksammades hur kronprinsessan Victoria brutit mot samma kungliga regel. Då var det Aftonbladets hovreporter, Jenny Alexandersson, som skrev på sin Instagram att ordensbandet egentligen inte får bäras mot bar hud. Enligt experter ska man inte bära serafimerorden på naken hud som kronprinsessan gör här. Men alla prinsessorna och även drottningen har brutit mot den regeln flera gånger genom åren, så det verkar inte vara så noga med den saken. För att ordensbandet inte ska fladdra runt över klänningen så finns det ett smart knep som ni kan se på Victorias rygg. Man fäster bandet med en liten brosch på klänningstyget och då sitter ordensbandet fast ordentligt under en middag och mingel. Framtill har man också först fast bandet med en brosch, skrev hon då. Och det är alltså samma regel som Sofia brutit emot, framför alla gästerna på den kungliga middagen. Sofia syns alltså nedan också göra samma miss som Victoria. Ordensbandet på bar hud. Thank you.